Hej allihopa! Jag ska berätta lite kort om vad är stadskvalitet och hur säkerställer vi det inom stadsplaneringen. Är då stadskvalitet livskvalitet? Det beror ju helt och hållet på vem man frågar. Frågar man människan som bor mitt inne i stan, skulle de säga att ja. Skulle vi fråga dem som flyttar från glesbygd till staden, så skulle de också svara ja. Men om vi funderar lite på vad är egentligen livskvalitet? Jag tror att de flesta människor skulle säga att det finns i närområdet kultur, grönska, något att göra för barnen, någon idrottsmöjlighet, att det går att köpa mat i närheten, gå på restaurang. Man måste fråga sig, vad är egentligen livskvalitet för mig? En del menar att staden erbjuder mer livskvalitet, men det beror också på vilka behov och vilka typer av människor vi är och när i livet vi efterfrågar vilken typ av livskvalitet. Vår tid på jorden är ju dyrbar. Vad lägger vi vår tid på? Människan reser ungefär i Stockholm en timme om dagen, bara i resandet. Vi reser till arbetsplatsen, vi reser till aktiviteter. Och här får man ju fundera på hur stadsplanerar vi för att människor ska kunna ha tid med det som de anser är livskvalitet. Hur kommer det sig att människor sitter fast i bilköer? Hur kommer det sig att människor lägger tid på det de annars inte vill lägga tid? Och vad kan stadsplaneringen göra åt det? Låt oss blicka lite utåt. Regionen har ju väldigt stora utmaningar. Till Stockholmsregionen så flyttar väldigt många människor. I regionen så föds det många barn. Och här handlar det om att alla kommuner tar ett gemensamt ansvar för bostadsbyggandet. Att kommunerna tillsammans samarbetar vad det gäller till exempel företagsetablering. Vi kan konstatera att när en kommun ser till att det blir ett köpcentrum där, så utarmas handeln där. Och att kommuner också samarbetar vad det gäller busslinjer, vad det gäller investeringar i infrastruktur. Tyvärr kan vi konstatera att samarbetet är ibland väldigt bra och ibland mindre bra. Det kan handla om att bygga idrottsanläggningar, att tillsammans gå ihop. För medborgarna tänker ju inte på var kommungränsen går. Men också segregationsutmaningen, att se till att det byggs variation överallt i länet. Att det inte blir så att vissa kommuner bygger viss typ av bostäder och andra kommuner andra typer av bostäder. Vem har då ansvar för stadsutvecklingen? Jag tror att en god hållbar stadsutveckling utgår från människor. Det människor efterfrågar, det människor har behov av, det är det som bör planeras. Det är väldigt lätt att säga att kommunen har inte planerat. Men frågan är om vi går till oss själva, ni som sitter här idag eller ni som tittar på internet. Hur många av er har hört av er till kommunen eller till byggaktörer och sagt: jag har behov av det här i min närmiljö. Jag önskar att vi planerar det här i närområdet där jag jobbar eller där jag besöker. Det handlar ju om att vi har ett gemensamt ansvar att ta ställning, men också att se till att saker blir av. Kommunen har ju ett planmonopol där vi i kommunen, och jag jobbar ju i Sundbybergs stad, vi kan ju se till att reglera i detaljplanen. Men när man ska reglera något i detaljplanen, då ska man göra det för att man tror att människor de facto har behov av det. Investeringar, det handlar ju om att se till att det finns särskilt boende för äldre, att det finns kulturaktiviteter, att det finns förskolor redan tidigt. Och det är många byggaktörer som bara bygger bostäder och sen så säljer de bostäderna och sen drar. Och det är ett problem. Många byggaktörer säger att de är samhällsutvecklare. Men när vi från kommunen säger se till att bygga en förskola här, så knorras det en del. När vi säger att bygga ett konditori här, så knorras det en del.
Det gäller att vi i kommunerna också reglerar detta i detaljplanerna, men också att vi får höra från grannar och från människor som vill flytta till området att när ni någon gång då köper en ny lägenhet eller hyr en lägenhet, att säga till hyresvärden eller till fastighetsägaren: varför hyr vi inte ut lokalerna i bottenvåningen? Vad kan vi göra av det? För det är väldigt lätt hänt och väldigt vanligt nu att man gör om lokaler till bostäder för att snabbt bara få in pengar. Hållbara resor. Stadsplanering handlar ju väldigt mycket om att göra det enkelt för människor att transportera sig. Att göra det enkelt att cykla, att promenera. Var placeras husen? Hur har vi närhet till grönområden? Och den här bilden, den symboliserar ju ganska mycket om att vi ska planera för framtiden. Och de som är barn idag och de som ska leva i generationer som ska ta hand om vår värld och kanske inte lyssna allt för mycket på den arga medborgaren som oftast tänker att nej, men bygg inte precis utanför mitt fönster. Vad efterfrågar då människor? Det finns ju studier som pekar på att människor är villiga att betala. Människor är villiga att betala ganska mycket pengar för att ha närhet. Det är bara att titta på egentligen priserna. Människor är beredda att betala mycket för att ha närhet till kollektivtrafik, närhet till service, närhet till grönområden. I Stockholmsregionen kan man egentligen sälja nästan vad som helst för att det är en sån bostadsbrist. Men även att hyra ut, så märker vi att det är lättare att hyra ut lägenheter som har nära till kollektivtrafik. Och det här kanske är självklart, men då måste vi fundera på var är det byggs? Och var planerar vi bostäder? Och ser vi till då att det är nära till service, att det är nära till kollektivtrafik? Tydliga gränsdragningar. Väldigt många gårdar planeras halvöppna. Och förr i tiden så byggde man ju stängda gårdar. Och vi märker att fler och fler medborgare undrar: varför bygger ni inte slutna kvarter? För då kan jag låta min 3-åring eller 5-åring vara på gården. Många människor efterfrågar också att vad är det som är vår bostadsrättsförening eller vår hyresgästförening eller var är vår lekplats? Vad är det som är allmänt? Som ett exempel kan jag nämna att ett gräsområde mellan en hårt trafikerad bilväg och ett hus blir ganska... Många människor känner inte tillhörighet eller ansvarstagande för det gräsområdet. Det är mycket bättre att då göra en allmän lekplats där eller ställa ut rabatt, alltså vackra blommor. Eller bestämma att det är de som bor i huset som får göra stadsodling där. Det vill säga att människor vill veta, har jag rätt till det här området? Är jag välkommen i det här området? Får jag ta hand om det här området? Närhet. Vad är då stadskvalitet då? Stadskvalitet tror jag en del människor skulle säga att det är närhet till allt. Men också det här mötesplatsen som är icke-kommersiell. Mötesplatsen där människor kan träffas på ett torg. Vad är ett bra torg? Vad kännetecknar ett trevligt torg? Det här är ju många som kan diskutera. Det handlar om siktlinjer, handlar om att det finns blomsterbutik, att det finns café, handlar om att det bara finns människor. Eller vad är det som är trygghet? Här tror jag att det finns ett stort ansvar att planera just för de här mellanrummen mellan husen. Och där är det ju så att för att få plats med allt så riskerar vi nu att planera städer som är väldigt stora avstånd mellan hus. Det handlar dels om Boverkets byggregler vad det gäller ljusinsläpp i alla lägenheter. Men det handlar också om att vi ska få plats med cykelbana, uteservering, gångstråk, busskörfält, busshållplats. Alltså, risken är att vi får ganska stora ytor som vi sen kanske upplever som lite ödsliga. Men även att vi planerar torg som ibland kanske är ödsliga. Och det här är något jag tror att man ska fundera på. Vad är det som kännetecknar ett gemytligt och en trevlig plats mellan husen? Jag vill ju också nämna det här med hållbarhet. I en tät stadsmiljö så finns det ju då underlag för att människor egentligen ska ställa bilen. Varför ska man ha bil om bussen går oftare? Och bussen kommer ju gå om människor går på bussen. Och det är ju ganska lätt att se i kranskommuner att bygger man fler bostäder i kranskommunerna så i bästa fall så går ju bussen oftare. Men väljer människorna att ta bilen så kommer landstinget kanske glesa ut busstrafiken.
Det handlar också om att se till att människor faktiskt upplever kollektivtrafiken som attraktiv. Men också att man kan ta cykeln, att det är bra cykelbanor. Men det kan handla om fjärrvärme som fordrar också en täthet. Staden är ju hållbar eftersom om vi jämför med när vi bygger glest så är det betydligt fler som tar bilen eftersom det inte blir en utbyggd kollektivtrafik där. Men här gäller det att det är ett bra samarbete mellan kommuner, landsting och stat. Jag upplever ibland att det är kommunerna som kan medfinansiera och som helt enkelt lovar mest som får den bästa kollektivtrafiken. Och då blir det ju kommuner som kan lova mer, som får mer. Och då måste man ju fråga sig, gynnar det alla människor eller de som just då bor i en kommun som just då vill bygga mycket? Staden är nytänkande inom arkitektur. Här har vi några konkreta exempel från Sundbybergs stad där jag jobbar. Arkitektur är ju ganska mycket tycke och smak. Men jag kan konstatera att det är i stadsmiljön man kan göra en del nytänkande. Men jag vill också uppmuntra er som tittar på webben eller som är här att höra av er till både byggaktörer, till kommunen och säga hur ni vill att husen ska utformas. För de allra flesta svar vi får från medborgarna som lämnar svar på våra samrådsmöten är ju att nej, bygg inte här. Det är ganska sällan man kommer och säger, ja, men kan ni inte bygga i tegel? Kan ni inte bygga med organiska former? Kan ni inte, till exempel, det här är ganska uppskattat bland många, men det byggs väldigt lite. Arkitektkåren kan man säga mycket om, men många arkitekter vill ju gärna lyssna på vad är det människor vill flytta in i. Och byggaktörerna är villiga att lägga väldigt mycket pengar just nu i Stockholmsregionen. Och då gäller det att de här byggaktörerna som finansierar de nya bostäderna också ser till att bygga det människor vill ha. För det är ganska ofta jag får höra att varför såg det ut sådär? Ja, det kom en idé. Det var inte så många som var emot och så fanns det en aktör som ville bygga det. Men diskussionen om arkitektur behöver komma mer, tycker jag. Hur går man då från ord till handling? Det handlar ju om att ta beslut. Det handlar om att politiker måste kunna fatta beslut. Det handlar om tjänstemän. Vi kan se på olika infrastrukturfrågor att en del infrastruktur har kommit för sent. Staden har vuxit. Alla kommuner behöver ju ha en aktuell översiktsplan. Stadsutvecklingsprojekt, att man ser de här projekten som en helhet. För stadskvalitet handlar ju om att i de här stadsutvecklingsprojekten se till att det finns då kultur, idrott, det kan vara sopsug, det kan vara att det är något för barnen, att det finns någonting för de äldre, att det är lätt att ta sig dit med cykel. Samhällsservice var inne på, mobilitetslösningar, bilpoolslösningar, att man ser till att det finns från början. Investeringar och medfinansieringar, att de här investeringsbesluten, då kan man tycka men det är väl bara att fatta beslut. Nej, det är ofta olika debatter om vilka beslut som ska fattas, när ska det fattas, när är det rätt i tid. Många gånger så står också olika investeringsbeslut i strid med varandra. Vad ska prioriteras nu? Bostadsbyggnadstakten. Det finns en del som menar att vi just nu är inne i, eller vi går mot en lite trögare bostadsmarknad. Men då är det ju väldigt viktigt att både byggaktörer som säger att de är hållbara ser till att det byggs för framtiden. Men också att kommuner driver fram detaljplanerna. För det är ju detaljplanerna vi skapar byggrätter. Det är oerhört farligt om plötsligt det blir en lågkonjunktur och sen så stoppas bostadsbyggnadstakten. Det hände tyvärr när det var 2008-2009. Det som hände i och för sig var ju att allmännyttan kom in och tog tillbaka eller köpte upp en del fastigheter och såg till att det byggdes allmännyttiga hyresrätter. Men jag vet ju också att det finns de som säger att låt kommunerna vara framtunga då, så att man driver fram detaljplanerna. Och sen när det vänder, då är det ju bara att sätta spaden i jorden. För det är klart att en del byggaktörer vill ju inte sätta spaden i jorden om de inte vet att det finns någon som kan hyra eller betala.
Regleringar i detaljplaner. Ja, det handlar ju om att vi från kommunen måste säkerställa att det finns reglerat, att det finns en fotbollsplan inritat. Att det finns inritat ett särskilt boende för äldre, att det finns mellanboende, att det finns lokaler i bottenvåningen. Och då är det också viktigt att de som planerar husen redan tidigt tänker, vad är det för lokaler? För det är inte helt lätt att göra en restaurang om lokalen egentligen är avsatt för en frisör. Att man redan tidigt funderar på vad behövs i det här området. Och att samrådsmötena till viss del går ut på vad saknar du? Vad kan tillföras? Hur genomförs då stadskvalitet i praktiken? Här är några exempel som vi i Sundbyberg använder vid medborgardialoger. För det handlar om att kunna träffa människor som annars inte lämnar sina synpunkter på nätet. Exempelvis hade vi då kvinnor som inte är födda i Sverige. Då hade vi en konstnär som lagade mat och som samtidigt hade en dialog om vad saknar du i närområdet? Vad vill du ska byggas? Vi har haft dialoger där vi har lockat barn och unga att beskriva vad de ser framför sig, vad de vill ha i sin stadsmiljö. Men det handlar också om att lyssna aktivt, att se till att det som medborgarna önskade också blir verklighet. För det är väldigt lätt att gå ut som kommunal tjänsteperson och säga, nu har vi lyssnat. Jo, men att också återkoppla. En hållbar stadsplanering. Vad är en hållbar stadsplanering? Ja, det är ju att husen ska kunna stå där i flera hundra år. Det finns ju, jag var och besökte Vallastaden i Linköping. Och där delade man ju in fastigheterna i ganska små fastigheter. Och det var intressant och man fick in mångfald och man fick in väldigt många olika aktörer. Men det som vore också intressant det är ju att se hur åldras detta med tid. Och vi tittar nu i Sundbyberg om man kanske ska låta en del fastigheter stå obebyggda. Det vill säga att man bygger inte allt på samma gång. Anledningen till att jag funderar på det är ju att när man bygger allt på samma gång, då kanske man kommer på efter 10-20 år att oj, vi glömde det här. Eller oj, alla hus såg likadana ut. För en stad växer ju fram automatiskt. Och vi vill ju inte gå in och riva hus. Ta politiska beslut. Det handlar väldigt mycket om politiskt ledarskap. En del politiker är ängsliga. Och så får de massa samtal och så säger de till exempel att bygga ett flerfamiljshus bredvid villaområden. Vi kan konstatera att det är väldigt många som knappt har råd att flytta från villan. Det kan ju bero på flyttskatter och liknande. Men det handlar också om att om man till exempel skiljer sig så har man inte råd med att bo i en annan villa i närområdet. Och så har det inte byggts flerfamiljshus. Och för barnen skulle det ju bra om föräldrarna bor hyfsat nära. Och här tror jag också man måste berätta just om dels barnens behov, men också att det finns flerfamiljshus nära villor. Ifall att man till exempel vill att mamma eller pappa ska sälja sin villa och bo kvar i området så att de kan passa barnbarnen. Sätta tydliga regler i detaljplaner och avtal. Ja, allt som inte avtalas är svårt att uppfölja. Det är väldigt lätt att ha visionsskisser. Byggaktörer lovar både det ena och det andra. Men det måste avtalas. Det går ju att skriva in i avtal att man måste söka bygglov inom en viss tid. Att man måste se till att göra den här investeringen i en lekpark eller en skatepark inom viss tid. Allt går att avtala om. Och här är det viktigt att man reglerar detta så att det inte bara blir visioner och arkitektskisser som sen vid bygglov blev något annat. Och här är det viktigt att kommunens tjänstepersoner tar fram den här idéskissen och säger ja, det var det här ni lämnade in för 5 år sedan och nu lämnar ni in det här. För det är ganska stor skillnad. Det är väldigt vanligt att byggaktörer lämnar in en idéskiss och sen byter de arkitekt. Och så lämnar de in något helt annat 5 år senare. Och då säger de att detaljplanen medger ju det här. Och då blir det en diskussion om vad ska kommunen reglera och inte reglera. Stadskvalitet, mina vänner, handlar väldigt mycket om att utgå från vad människor vill ha, vad de önskar, men också att kommunerna blir bättre på att reglera i detaljplanen, men också att ni som lyssnar berättar för tjänstemännen och politikerna, men även byggaktörer som ni träffar och ställer lite provocerande frågor och önskemål att
Varför har ni bara byggt vita lådor? Eller varför har ni byggt ett hus med där det inte finns lokaler i bottenvåningen? Att ni på era bostadsrättsföreningsmöten vågar bejaka att det planeras en förskola i närområdet eller en idrottshall. Och för att en idrottshall är bra för ett närområde. En kulturscen är också bra för ett område. Och med de orden så tackar jag för att ni har lyssnat på mig.